Har han vänt nu och åkt åt rätt håll, Gustav, här? Först av alla på målrakan. Ja. Inte en dansk i sitte. Härligt väder. Här är det nya målet då. Det är ju flyttat drygt 100 meter. Upploppet är lite kortare. Också det spelar Gärdalen i händerna. Målgång vid klockstapeln nu istället för framme vid Vasaloppets hus. Gärdalen och Korsgren behöver hålla undan 100 meter mindre drygt. Frågan är om det kommer någon grupp med herråkare som kan hjälpa Björgen i kapp med Korsgren. Det skulle kunna förändra den situationen ganska snabbt. Men i och med så länge Korsgren orkar gå med herrarna så är det svårt att tro att det kommer en herrgrupp som går fortare. De har ju släppt de andra en gång. Skicklig utbrytning. Anton Karlsson var inte riktigt med. Han visste ju säkert att det var han som var den stora. Utmanaren slog till när han var längst bak. Mycket rutinerat och skickligt av Gärdalen. 13-14 sekunder ungefär är Gärdalens ledning. Och avståndet mellan Anton Karlsson och Ermil Vokujev ser inte ut att vara så jättestort. Här bakom norrmannen någonstans. Och på damsidan så ser Lina Korsgren ut att vara på väg att bli den andra då i Vasaloppets historia på damsidan att nå fler än två segrar. Sofia Lind har 4 plus en får vi ju säga eftersom hon var snabbast också en gång när damerna inte hade en egen tävlingsklass. Sen är det en ganska stor samling, 6 stycken åkare som har 2 segrar. En av dem är Lina Korsgren, men mycket talar för att hon åker mot sin tredje nu. Hon åker mot sin tredje seger och nytt rekord på damsidan. Hon satte ju en typ av rekord förra året när herrar och damer startade samtidigt och hon var 57:a i mål. Ett helt fantastiskt lopp gjorde hon då. Ett urstarkt lopp gör hon idag igen. Vi kan ju inte göra den jämförelsen idag. Och här stod Kransmas och Kranskulla och väntade. Tilly med gruppen länge, men till slut tog krafterna också de slut. Ja, nu är han i de här åsarna som man ska passera in i Hemusområdet. Men det är på lätta ben som hans coacher ger honom dricka. Kaffe säkert nu på slutet. Ja, han är rejält sliten nu, men det är klart att man är om man åkt skidor så där fort. Ja, en framgångsrik karriär som traditionell skidåkare hade han ju alltså. Fall i 2 VM-guld i stafett och 2 VM-brons. Han har vunnit långlopp också i en väldigt stark långloppskarriär som tog vid när han slutade, växlade över till långlopp. Men det mest prestigefyllda loppet har han inte varit topp 3 någon gång, men nu så ser han ut att vara på väg mot seger i Vasaloppet med 3 kilometer kvar. Ja, och om det nu blir så tror jag han kommer ranka den här segern väldigt, väldigt högt under en lång och framgångsrik karriär. Dels därför att det är det lopp det är, men också för att han
när en del har trott att han har varit passerat Zenit, gör kanske sitt allra bästa lopp. Det är häftigt. 37 år har han hunnit bli, men det är många som har visat att i långlopp på skidor så är det inga som helst problem att ha den åldern. Nej, det är det inte. Man får ändra taktik bara. Man kanske inte har kvar toppspeeden att kunna avgöra inne på ett upplopp, men det vet han ju. Och hans attack, klinisk, helt perfekt genomförd med styrka och kraft, så gick han när förhållandena och chansen var som störst. Och han orkar stå emot smärtan nu länge, länge, hela vägen in till mål som det ser ut. Mycket imponerande. 22 sekunder har avståndet blivit till Anton Karlsson som ni skymtade där framme. Det här är trean, är Milvo Kujev. Gärdalen vet ju att avståndet inte är större än att han måste ligga på precis allt han har ändå för att ro det här i hamn. Och det är på trötta, skakiga ben nu. Ja, vi har sett att han har vinglat några gånger. Även om det här inte har varit ett extremt långt lopp och något tungt före, så har det gått fort. Och att vinna ett Vasalopp, det är en krafttömning oavsett förhållanden. Ja, det är det, och det har ju gått fort. Det är inte bara föret att det är extremt lättfört och med en stark medvind, utan det är också det att de har tryckt på. De har ju åkt fort hela vägen. Det är ju inte långa perioder där de inte har legat och matat rejält, så att trots att det är en kort åktid så har det här varit ett kraftprov för åkarna. Och en av dem som har sett till att det har gått fort hela vägen, en som har varit väldigt aktiv ända från början, det har ju varit Gärdalen. Vi har sett honom många gånger redan i tidigt skede av loppet var framme och trycka på rejält i stakningen. Ja, ovanligt att det betalar sig så som det har gjort i år, att man trots att man är aktiv så tidigt som han var är den som är starkast när det också ska avgöras. Hade lite fördel kanske, tror jag, av att både Anton Karlsson och Vukojev hade gått på så många spurtpris att de hade mörat sig själva lite. Vukojev har ju varit dragit mycket också i och för sig. Och så har han åkt under vägen. Det är mindre än 2 kilometer kvar. Han kommer in nu i Moraparken. Mm. Underbart att göra det i den här situationen. Om man vänder sig om så ser en ingen annan löpare. Han är under press, men det är en sån där känsla, tror jag, av en sån här härlig skönpress att han vet att det här kommer att gå vägen. Och en spårpatrull har man ute även i år då från arrangörernas sida. I år har det ju inte varit samma behov. Jag försökte höra vad ledaren ropa åt honom där. Ni såg den senaste mellantidsnoteringen att nu hade han 25 sekunder försprång. Det hade vuxit 3 sekunder till in i Moraparken. Ja, han ser starkast ut av de här tre. Alla är slitna såklart, har gått i en lång utbrytning nu, men han är den som är allra starkast av dem. Och Lina Korsgren har inte så långt kvar hon heller, 2,6 kilometer, och vi skymtar inte någon Marit Björgen på bilderna. Nej. Björgen som ju gör en alldeles fantastiskt stark Vasalopps debut 3 år efter det att hon la ner sin elitsatsning som traditionell åkare. Ja, det är fantastiskt. Grafiken säger att det är 42 sekunder som skiljer dem åt nu. Nej, det blir som en sorts beskrivning av skidvärldens förhållanden just nu på olika sätt då, med en norsk herrseger och en svensk damseger. Ja, vi känner igen det från det världsmästerskap som ska avslutas med en 5 mil idag efter den här Vasaloppssändningen. Mm. Ja, nu börjar nog Gärdalen kunna känna sig ganska lugn och trygg, för nu är han inne på den sista kilometern och han har väl
förhoppningsvis fått veta hur stor hans ledning är. Han är inne i campingområdet, han närmar sig övergången, Auklandbron och över älven. Den här kameran är placerad 700 meter från mål. Mellan trädstammarna skymtar han fram nu. På väg mot den nionde norska segern i rad i Vasaloppet. Men den första för just Tord Asle Gjerdalen. En kille som har förenat en elitsatsning på högsta nivå med att utbilda sig. Och nu är det tungt. Ja. Nu går det segt upp för Auklandbron, men han kollar bakåt och ser att det skymtar ingen Anton Karlsson där. Och en liten knäpp till ska han ha upp för älvbrinken här innan han kommer upp och kommer in i samhället Mora, in i bebyggelsen här, in på Vasagatan där målet nu väntar, inte 400 meter bort som tidigare utan knappt 300. Och Anton Karlsson, han går mot sitt överlägset bästa Vasalopp när han strax bakom ser ut att bli tvåa. Ja, ett väldigt, väldigt fint lopp av honom. Länge, länge, länge med i kampen om segern. Och Ermil Bokojev, som också länge var med, han kommer att bli trea. Men här kommer vinnaren. Och här står Emily Brudin, 20-årig orienterare från IFK Mora, och hänger kransen runt över axlarna på Tord Asle Gjerdalen. Nionde norska segraren i rad. 3:28 och 18 är det nya banrekordet. Han slog det gamla med 10 minuter. Fantastisk prestation i fantastiska förhållanden. Av en urstark skidåkare som ju många gånger varit uppe men inte så högt upp att han har kunnat vinna. Men nu fick han göra det. Och det blev inte svenskt i år heller. Vi hade stora förhoppningar. De största var inte knutna till den här killen. Anton Karlsson gör ett fantastiskt starkt Vasalopp. Han har tidigare varit 16:e man som bäst. Nu blir han tvåa. Det är en storartad prestation. Ja, det är verkligen en stor prestation. Var med och tog många spurtpris. Kanske var lite, dribbla bort korten lite när han la sig bakom Vokoje, men oavsett det han gör idag, det är det bästa han har gjort på skidor. Och det är en kille som har haft mycket ryggproblem. Han tror jag kommer att kunna växa och växa som åkare de närmaste åren om han klarar ryggproblemen. Kommer att bli väldigt kul att följa Anton Karlsson i. Och Ermil Vokoje, en nöjd trea. Han har varit sjua, etta, trea, trea i långloppskuppen i år. Och så blir det spurt. Emil Persson visar bakom vem som är den bästa spurtan i fältet där. Just det. Emil Persson. Här så har vi ett fall också. Det var Bing, tysken, som föll. Men Emil Persson tar det där. Ja. Hur lätt han vill. Ja, får se då. Starkt av för killarna från lag 157, 2-4. Ja, men verkligen. Och det blev alltså så att för Emil Persson att han fick, i och med att det blev den här utbrytningen där Anton Karlsson var, så fick han ju förstås stå tillbaka där. Mm. Det blir väldigt spännande att höra hur den här utbrytningen, hur den blev så som den blev i det ovanliga skedet loppet. Och här har vi en tjej som redan nu är på väg in. Vilket fint lopp hon gör i år igen. Ja, här kommer hon på väg mot mål då för att bärga sin tredje Vasaloppsseger. Länge under press av Marit Björgen, men när hon kunde ta följe på de duktiga killarna när de kom, då blev det en farthöjning som blev för mycket för tjejen som är inne i Moraparken. Parken.
Strax inne på upploppsrakan är hon nu, Lina Korsgren. Hennes svit av långlopp i år är ju fullständigt makalös. Hon var tvåa i det första, sen har hon varit etta, etta, etta. Förra helgen vann hon Tjejvasan och nu så går hon mot seger också i Vasaloppet, sin tredje seger. Och här kommer Marit Björgen, den som var den tuffaste utmanaren idag, men som inte pallade när farten höjdes där och när det man var inne i slutskedet på loppet. Men här kommer Lina Korsgren. Utan tvekan världens bästa långloppstjej just nu. Och som sagt, hon blir den tredje kvinnan i historien att vinna mer än två Vasalopp. Gustav Berglund, duktig skidåkare i IFK Mora, är kransmasen som bekransar henne strax före målgång. Och det är en härlig segerglädje i år igen för Lina Korsgren. Ja, riktigt häftigt. Lite kul notis bara. Gustav Berglund heter hennes man som har bytt namn till Korsgren också. Också han är en duktig skidåkare tidigare. Kul. Ja. Och här kommer Björgen. Vilken långloppsdebut hon gör. Vilken comeback. Hon vill inte själv kalla den comeback eftersom det är en helt annan sorts skidåkning som hon satsar på nu. Men vilken strong debut hon gör i de här sammanhangen. 41, snart 41-åriga Marit Björgen när hon blir tvåa nu i Vasaloppet. Ja, det är strålande genomfört av världens genom tiderna bästa skidåkerska. Och det nya banrekordet på damsidan, Anders, titta, 3 timmar 52 minuter och 8 sekunder. Wow! Ja, det är ruggigt fort, och hon njöt ändå på upploppet. Hade kunnat åka fortare så där ändå. Det är grymt bra. Det visar, det är ytterligare ett bevis på hur duktig Lina Korsgren är.